Nu är Morgan Johansson kränkt. Vet inte om han har fått telefonförbud av Maggan och är lite extra grinig eller om något annat ligger bakom. Men han är i alla fall väldigt upprörd. Denna gången på talmannen. Drama paradise i riksdagen. Ja, ni kanske minns för ett tag sedan att det uppstod lite bråk mellan Morgan Johansson och Moderaternas Johan Forssell i riksdagen. Titta här. Du jobbar, du för fan för en fältnos. Jag försöker hela tiden komma ja. Det gick alltså så långt att Morgan Johansson svor i kammaren och detta fick talmannen att reagera och Morgan har nu fått en skriftlig erinran av talmannen i praktiken en smäll på fingrarna för att han svurit i riksdagen. Hur tror ni att Morgan reagerade på detta? Kanske bad han om ursäkt för sitt dåliga beteende, sa att han ångrade sig för att han blev lite väl upprörd och reagerade illa. Nej! <laughs> i stället arg på talmannen och påstår att det märks att vi har en moderat talman när han kritiserar mig men låter sin partikamrats överklassfasoner passera opåtalat. själv vägrade gå och sätta sig när hans talartid var slut. Ja, detta är alltså den nivån han håller. Vår justitieminister håller samma nivå som griniga dagisbarn som brister ut. Men, men, men han då? Kolla vad han gjorde när det gjort något dumt och blir tillrättavisade. Inget egenansvar överhuvudtaget men det är alltid någon annans fel och det är aldrig lilla Morgans fel. Även om man skulle bli tagen på bar gärning med händerna i kakburken Ja mina vänner, det är lätt att se på detta som någon form av underhållning, men det blir fort ganska deprimerande när man efter att man skrattat åt situationen inser att dessa människor faktiskt styr vårt land och de kan inte ens bete sig i Sveriges riksdag eller be om ursäkt för sitt dåliga beteende. Men det blir väl så när man år efter år fått sitta kvar vid makten trots en uppenbar nonchalans och inkompetens till sist känner man väl att man kan göra lite vad man vill för att man får ju aldrig några konsekvenser typiskt sossigt